Varje lands historia omhuldar sina sanningar. Sanningar av varierande värde beroende på i vilken tid de betraktas. Historien är full av exempel på hur de som hade makten avsiktligt valde att späda ut eller grumla det rena källflödet så att resultatet passade de egna syftena. Lägga till och förtiga. Till och med i den omfattningen att svart blev vitt, att ren lögn kom att hållas för sanning. Vi svenskar ler gärna överseende med hur historien hos våra grannar i öster har måst skrivas om i takt med de många regimbytena. Utan att tänka på att vi själva i flera hundra år levt med samma sorts propaganda. Vissa stycken sakrosantare än andra. Och det var här det började. Lärdomsstaden Uppsala, som själv bytte namn från Östra Arås till Uppsala. Ett namn som fanns i källorna och därmed ansågs ha högre klang. Här döpte man också om Salaån till Fyrisån och placerade Aon Adils och Egil i högarna vid Gamla Uppsala. Ja, först la man Tor, Oden och Frej där. Men det var att ta i lite för mycket. Det fick räcka med kungar ur ynglingaätten. Numera vet vi att den historiska kunskap som här spirat sedan stormaktstiden, andra hälften på 1600-talet, varit ett fruktlöst förädlingsförsök. De så kallade kungagravarna visade sig vid utgrävning redan på 1800-talet vara kvinnogravar. Men först nu har det varit möjligt att bryta med all historisk missväxt. Är då asken här kunskapens träd? Nej, knappast. Men den kan lära oss en hel del om den tid då man med alla till buds stående medel försökte höja Uppsalas historiska charm. Det här skulle väl föreställa Yggdrasil, kan man tänka. Hur är det då med den mimerska brunnen som man talade så mycket om förut? Ja, det är ganska tyst om den utav förklarliga skäl. Den grävdes ut i början på 1900-talet och då fann man här i varje hörn, fyra, en stock i varje hörn. Och dessa stockar har kunnat tidsbestämmas och det visar sig att de hade vuxit på rot 1659. Så mycket för den källan. Hur är det då med de historiska källorna? Ja, det har hänt oerhört mycket under 80-talet. Det är en mycket, mycket kraftig omvärdering på gång. Men det kanske mest epokgörande var nyutgåvan av den här boken. Det är Hamburg-Bremer-stiftets historia författad på 1070-talet utav en magister Adam som omtalar mycket om förhållandena här uppe i vårt land. Men det är det som är det intressanta. Där man tidigare så glatt översatte Adams term sveoner med svear, det vill säga mälardalingar, så har Tore Nyberg, som var huvudansvarigt, kommit fram till att sveoner på Adams tid, det betyder svenskar i allmänhet. Och sveakungen, ja, det var följaktligen den svenske kungen. Det angav icke på något sätt varifrån han kom eller var han uppehöll sig. Sveakungen kunde lika väl vara en kung som satt i det som vi idag kallar Götaland. Vad säger Adam om sveonerna? Ja, vad säger Adam av Bremen? Sveonerna. De har grannar. Grannarna, daner, norrmän, slaver på motsatta sidan utav Östersjön. Sveonerna har kungar. Erik, Olav, Jakob, Emund,
det är sveonernas kung. Sveonerna härskar över många öar och över stora landområden, ända upp till kvinnolandet. Kvänland, som man tror, norr om Ladogasjön. Sveonerna hade en jarl som Adam kallar Gnif. Och han beskyddade de kristna i Västergötland när de inte hade någon biskop. Och det var Skara. Sveonerna är ett folkslag. Det är på latin gens. Gens humana, det är människosläktet. Och gens sveonum, det är sveonernas släkte. Sveonerna består av folkgrupper och de kallas för populi. Bland de där folkgrupperna, västgötar, skridfinnare, finnvedingar och götar. Och de härskar bland sveonerna, heter det. Sveonerna är måttfulla och välbalanserade i alla avseenden. Guld och smycken och pälsverk, det tar de som det vanligaste vardagliga. Det är bara en punkt som de är omåttliga och det är fråga om kvinnor. Men det är det ju också andra folk som är, säger Adam. Sveonerna är kända för deras stora samhälle Birka. Det är så stort och betydelsefullt med dess sjöförbindelser att det borde vara en metropolis, säger Adam, en huvudstad. De är också kända för ett religiöst centrum som kallas för Uppsala. Där har de nu jättefester och stora offer med regelbundna mellanrum. Efter att sveonerna blev kristna så fick deras församlingar besök av danernas biskopar. Och som vi vet, skåningarna var ju daner på den tiden. Så det var biskop Egino av Dalby och Lund som kom särskilt i det sammanhanget. Och det var Skara han kom till. Och där hade vi redan mött Gnif, sveonernas jarl. Några av sveonerna, Adam säger, de bodde längst bort. Alltså sveones ulteriores. De fick besöka en missionär som hette Erik, men honom slog de ihjäl. Erik, det påminner oss om Uppland. Och om det nu var i Uppland som de längst bort boende sveonerna höll till, var bodde de som var närmare så? Det är nästan så att svaret kan läggas i munnen på dig. Det förefaller när man lyssnar på det här då att sveoner, det betydde inte mälardalingar exklusivt. Nej, det gjorde det inte. Med säkerhet inte. Sveoner, det är, man kan säga, svenskar. Det är befolkningen från Skånegränsen, över värmlänningar och upp genom landet, och hur långt det vet vi inte. Tore Nybergs avslöjande visar att den exklusiva betydelse som Svea-begreppet har i våra dagar tillkom långt senare. Härmed blir källorna lättare att förstå. Adam av Bremen talar ju om att den bästa delen av sveonernas land var trakten av Skara. Det blir obegripligt om man därmed avser Svealand eller svearnas land. Men fullt förståeligt om man menar svenskarnas land. För på Adams tid så satt ju både kungarna och biskoparna i den här trakten, Skara. Ja, om Svea-begreppet har varit svensk historias heliga ko nummer ett, så kommer inte Uppsala-begreppet långt efter. Numera vet vi att Uppsala inte avser en unik geografisk plats, utan ett mångfaldsbegrepp. Även om gamla Uppsala är ett unikt fornlämningsområde, så håller inte längre förklaringen att alla andra Uppsala-platser är uppkallade efter den berömda staden, som det heter i uppslagsverken. Denna karta, upprättad av Anders Högmer, visar att vi har över 100 Uppsala-platser i Sverige med ett statistiskt geografiskt centrum mellan Väster- och Östergötland. I Norge ligger ett 60-tal. Märkligt nog ganska väl överensstämmande med de delar av Norge som har tradition om ynglingätten. Och fortsätter vi sedan till Island finns där cirka 20 stycken. Och på de brittiska öarna ligger ytterligare ett 10-tal. Uppsala-platserna är kultplatser med specifika egenskaper. Ja, det får ju betraktas som säkert redan nu att ett antal av de här Uppsala-platserna fanns redan på hednisk tid och att de sannolikt var någon sorts kultplatser. Så att när det står i de gamla urkund,
urkunderna att kungen blotade vid Uppsala. Det kan ha varit många kungar som var och en har blotat vid sitt Uppsala. Ja, det är nog inte ett enda Uppsala hedantempel på en plats, utan det är nog kanske ett halvdösen över hela vårt land som var sådana hedniska kultplatser, med eller utan tempelbyggnad. Sagornas Uppsala kungar behöver inte ha härskat över mer än sin egen bygd och dess Uppsala plats. Men kungavalen vid Mora stenar då? Ja, det är en senare tillkommen ren propagandamyt enligt Elsa Sjöholm, vårt lands ledande expert på svenska landskapslagar. Att kungen sedan urminnes tid valts vid Mora äng är en senare tillkommen propagandamyt. Ja, Elsa, det är sannoliken ett stort räfst och rättarting du har ställt till med i den här boken. Ja, den här valstadgan som finns i Upplandslagen, den säger ju bara hur stormännen vid det tillfället ville att valet skulle gå till. Däremot säger den ju ingenting om hur valet tidigare hade gått till. Det kan vi inte utläsa ur lagtexten. Och eftersom Upplandslagen är tillkommen 1296, så är det runt den tiden, alltså runt 1700 då, som det här gäller. Det vill säga, det är en norm, så skulle valet gå till. Och innebörden i det här valstadgan, det är ju att det är stormännen som bestämmer vem som ska väljas till kung, och det är Upplands lagman som har första rösten. Om man jämför med den norska ungefär samtida lagen, så har ju biskoparna ett stort inflytande där. Så det är en stor skillnad. Och det var ju meningen då med den här valstadgan. Och det hade de alltså inte, utan vad Upplands stormännen skriver, det är deras uppfattning om hur det borde vara. Hur det borde gå till, ja. De föreskrev det, och det gäller alltså för den tiden. Däremot kan man ju inte läsa bakåt i tiden. Det säger ju ingenting om hur äldre val gick till. Detta innebär ju att man kan läsa lagtexten då som en slags motreaktion på vad Birger Jarl och hans söner försökte åstadkomma. Ja. När de försökte underkuva och tvinga stormännen i Uppland in under statsmakten. Det kan man göra, därför att det är mycket i Upplandslagen som visar just detta, stormännens reaktion emot kungamakten. Och det gäller inte bara själva valstadgan, utan det gäller genomgående alla samtliga bestämmelser som jag har undersökt och pekade i den riktningen. Och inte minst den här så kallade edshörsrätten. Det visar en mycket markant strävan efter att begränsa kungens makt. Och om man jämför Upplandslagen med, ja, detsamma gäller ju i stor utsträckning också för Södermannalagen, men om man jämför de här lagarna med andra svenska lagar och med danska och norska lagar, så ser man vilken oerhört stor skillnad det är. Upplandslagen och Södermannalagen, där har stormännen det största inflytandet. Och när Upplandslagen kom till 1296, det är tydligen för att avgränsa sig mot en expanderande kungamakt, och i viss mån också kyrkans makt. Och det här, när Upplandslagen kommer till, som jag ser det, så är det alltså inte en station på vägen till ett enande av riket, utan det är tvärtom en avgränsning mot kungamakten. Och där har vi paralleller i den kontinentala lagstiftningen, i de tyska så kallade landrechte. Och det var just sådana här avgränsningar. Och det kan vi se också på de här bestämmelserna om Eriksgata. Och det här med att ge gisslan, och kungen fick komma in i landet efter då vissa ceremonier och försäkringar. Och fick då med ömsesidiga eder och bekräfta landets lag. Det här är alltså avgränsningar mot en expanderande kungamakt. Det här med Mora stenar, det kommer ju in senare ändå. Det finns ju inte i lag i de här landskapslagarna
Det finns ju inte, Upplandslagen talar ju inte om Mora överhuvudtaget. Är inte det märkligt? Ja, det kan man ju kanske säga ur den, nu gällande uppfattningen, så är det ju märkligt. För det har de ju då struntat i att, det har inte betytt så mycket att den här äldsta källan faktiskt inte har någonting om Mora. Utan det här med Mora, det kommer ju in i Södermanlagens handskrifterna där, och de är ju senare. Och, eller de har ju tillkommit i varje fall efter 1327 och avspeglar förhållandena då. Där talas det om moroting. Och sedan det här med stenarna, det kommer ju in i senare handskrifter. Så det är ju tydligen till senare tillägg. Och det finns ju inte alls någon belägg för att vi har haft... Det finns ju ingen belägg för att man i vare sig i Upplandslagen eller Södermanlagen har talat om något val vid någon morasten. Elsa Sjöholm menar att den svaga ställning kungen har i Upplandslagen är en stormännens reaktion mot kungamaktens utbredning. Detta är helt i linje med vad andra forskare kommit fram till. När nya läroböcker för våra universitet fastställer att före Birger Jarl på mitten av 1200-talet hade kungamakten inget inflytande i Mälarlandskapen. Uppsala och Uppland, det var svenska statens sista stora motståndare, icke dess startpunkt, menade en arkeologiprofessor redan 1985. Och det är i mycket arkeologerna som står för nytänkandet. Sålunda har man kunnat avslöja att kyrkorna i Sigtuna är från 1200-talet och att den tidiga stadsbildningen här i Sigtuna, ja, det var Götalandskungarnas försök att få fotfäste. Och kungamakten vid den här tiden, det är ju inte någon stark kungamakt, utan det är en kungamakt som försöker att kontrollera områden. Och de här kungarna under 900-talet, 1000-talet och lite längre fram, de kommer ju från Götalandskapen. De har sin ekonomiska och sociala bas där. Man begraver sina döda där, man har sina fädernegods där. Denna förändrade grundsyn på kungamaktens framväxt från Götalandskapen mot Mälardalen innebär en helomvändning jämfört med den gamla uppfattningen. Vårt lands första kristne kung, Olof Skötkonung, han som döptes vid Husaby någon gång i början på 1000-talet. Ja, han fördrevs inte från Uppland till Västergötland i någon form av landsflykt som man tidigare hävdat. Nej, han fick nog vackert återvända varifrån han kom efter ett misslyckat försök att skaffa sig inflytande där han inte hörde hemma. Här kände Olof Skötkonung sig hemma. Här lät han sig begravas, och det säger ju en hel del. När man undersökte graven här, så fann man resterna efter en man och en kvinna och även efter barn. Och man är ganska enig om att det handlar om 1000-tal. Någon namnskylt fanns ju inte. Så mycket är helt säkert att traditionen om Olof Skötkonung i den här delen av landet inte är något hopkok från 1600-talet, utan traditionen är mycket, mycket äldre. Sveakungen. Den svenske kungen alltså. Han hörde hemma här. Uppsala är en mångfald. Hur förhåller det sig då med den tredje heliga konen, kanske allra heligaste av dem alla? I varje fall den mest seglivade. Kom den första aposteln, Anskar, till Birka i Mälaren. Eller var det någon annan Birkaplats i vårt land? I Birka också ett mångfaldsbegrepp? Och vad sysslade man i så fall med på Mälarbjörke? Thank you.
Mälarbjörke är vårt lands kanske finaste fornlämningsområde. Det är också det mest utforskade, även om åtskilligt återstår. Samtidigt kan man konstatera att tolkningarna om vad dessa fornlämningar representerar har varierat. Och att många utom och inom den akademiska världen tidigt ifrågasatt om verkligen Björke är platsen för den första missionärens sammanträffande med den svenska kungen. Det vill säga i Ansgars Birka. Inte minst tack vare de omfattande arkeologiska insatserna har detta tvivel tillväxt hos allt fler, vilka letat efter andra Birkaplatser som enligt deras tyckande bättre stämmer med källorna. Sålunda har olika forskare placerat Ansgars Birka såväl i Småland, Västergötland, Östergötland som på Åland. Vad är det då som ska stämma? Jo, så här säger en källa. Här bildar en vik av det hav som kallas det baltiska eller barbariska en hamn som vetter mot norr och som är välkommen för alla de vilda folk som bor spridda runt detta hav, men som är mycket riskabel för dem som är oförsiktiga och obekanta med nejden. Birka hemsöks ofta av angrepp från de i trakten talrika sjörövarna. Och då de inte kan stå dessa emot med vapenmakt försöker de med list bedra sina fiender. De har blockerat havsviken på en sträcka av över 100 stadier, vilket är ungefär 18 kilometer, genom osynliga stenmassor och gjort infarten riskfylld lika mycket för sina egna män som för rövarna. Emedan denna ankarplats är den säkraste i Seonernas kustområden brukar alla skepp tillhöriga daner och nordmän, såväl som slaver och sember och andra östersjöstammar, samlas där regelmässigt i och för nödvändiga affärer. Det är ju en ganska god beskrivning både på det ena och det andra. Björn Ambrosiani har fått 15 miljoner för att om möjligt finna svaren på frågan om Björke var platsen för Ansgars möte med kungen. Kanske kommer han då att finna spår efter kyrklig aktivitet, något som han hittills i alla år gått bet på. För någon kyrka har man ännu inte kunnat gräva fram. Ansgarskapellet här byggdes av sten som blev över när man byggde posten i Stockholm när seklet var. Något som knappast stärkt argumenten för att Ansgar en gång var här. Flera forskare har menat att Mälarbjörke i själva verket var en sjörövarkoloni där utländska herrar hade makten och bland annat försörjde sig på slavhandel. Det var friser, franker och kasarer. Men Adam av Bremen, han kallar Birka för Oppidum Gotorum, götarnas stad. Var det i så fall götar som var de utländska herrarna med de fina gravarna? Ja, frågorna och problemen är många. Men vad som kanske varit mest avgörande för ifrågasättarna, de som söker efter Ansgars Birka i andra delar av Sverige, ja, det har varit att Adam av Bremens Birka existerar ännu på andra hälften av 1000-talet. Då hade enligt hittillsvarande grävningar Mälarbjörke som handelsplats legat öde i 100 år. Professor Mats Dreyer vill förlägga Birka till Åland. Han anser så här om Björke i Mälaren. Ja, nu det tycker jag är ganska klart vad det är frågan om. Det var alltså i början på 800-talet så upptäckte man ju den här handelsleden från Schleswig då längs Sveriges stormskyddade östkust och över Ålands hav i smalaste ställe. Man måste ha land i sikt i hela vägen och ha stormskydd. Det var ju små roddskepp. Och så fortsätter man sen över Nevan och Volga ner till kasarernas rika land där vid nedre Volga. Och då blossade upp en handel mellan öst och väst. Orientens lyxvaror som silver och siden och kryddor och parfymer och vad det nu var.
så byttes då här i Östersjön av företagsamma frisiska köpmän. Frisiska köpmän, inte svenska? Nej, säkert inte. Det var inte då många på sånt. Mot då främst frankiska svärd, som man ju har kunnat konstatera, och slavar. Då blev ju frankernas kejsare intresserad då, det var ju fråga om pengar och handel, och då skickade han Johan Skar som sitt befullmäktigade ombud och formellt också som påvens legat, men inte gällde det ju nordbornas själar som det har blåst upp, utan det var att bevaka den frankiska supermaktens kommersiella och maktpolitiska intressen. Hur var det möjligt för utländska herrar att skapa en koloni mitt inne i, ska vi säga, det traditionella Sveariket? Ja, kära människa, nu har ni fallit offer för storsvenska tankar, och det behöver nog Sverige idag i synnerhet. Men det har alltid varit på det viset att det här initiativet till ekonomiska och politiska förändringar har alltid utgått från det tekniskt och socialt högre stående folket, och det har varit då söderifrån, det var Frankrike, och det var sedan den dansk-engelska imperiet och sedan den danska stormakten. Så jag gick ju alldeles ungt, det började ju först på 1140-talet eller något sånt där med Sverke Karlsson, som då anlade då ett rike vid Vättern där inne i landet, också på bra avstånd från den danska ledningsflottan. Men Birka är ju egentligen latin och tyska och betyder björk, och det finns ju mycket, många björkar som helst, till och med i Bayern, där har vi, och det betyder då en ö bevuxen vid björk vid vatten. Det är den säkra förklaringen. Frågan är om detta är hela sanningen. Att alla björköar har fått sina namn efter träden som växte där. Birk betyder visserligen björk, men birk, namnet i sig, döljer mycket. Bland annat har det med handel och handelsrätt att göra. Bjärköarätten, det var en lag som gällde på dessa handelsplatser. Och denna rätt eller lag skrevs ursprungligen för Lödöse, enligt en professor i rättshistoria. Vi kan alltså lugnt konstatera att Birkaplatserna är handelsplatser och att vi har många sådana i vårt land. Och precis som var fallet med Uppsala så står Birka-begreppet för mångfald. Talrikast är Birka-Bjärka-namnen i Östergötland. Och det var till Birka i närheten av Vreta kloster som Anskar mötte kung Björn. Ja, det menar i varje fall forskaren Per Gustavi, som kan berätta så här om kungen. Ja, det finns en minnestavla om honom i domkyrkan. Och även om Anskar, domkyrkan i Linköping, om honom och Anskar. Han är även omnämnd på Rökstenen. Ja. Och professor Musenius skrev på 1600-talets början Skondia Illustrata. Och uppgav att kung Björn var en göterkung. En göterkung. Och att Anskarsmissionen ägde rum i Götaland. Låg då Anskars Birka på Åland? Eller låg det i närheten av Vreta kloster? Ja, om vi börjar med Åland kan man konstatera att även om Mats Strejer anser att det tidigt fanns ett stor Västergötland, så ligger knappast Åland så att det var därifrån kungen valde att styra sitt rike. Det finns nog anledning att antaga att kungamaktens inflytande på Åland var nästan lika obefintligt som i Mälardalen. Och i väntan på arkeologiskt material som bevisar motsatsen får vi alla acceptera att biskopen Unnis namn på ett kors inte är tillräckliga bevis. Vad gäller Per Gustavis Birka
är förhållandena något annorlunda. Här runt Roxen är gammal svensk kungsbygd. Sverkerätten hade Kaga som sin kyrka och Svartons vattensystem var Pulsorden i vad många menar var vårt första landskapsrike. Vreta hör till våra äldsta kloster och Linköpings stift blev sedan det mäktigaste i riket. Men hur stämmer själva Birkaplatsen strax norr om Kungsbro vid Motalaström? Ja, innan man grävt går det inte att komma till annan slutsats än att man även här saknar de arkeologiska bevisen. Gravfältet vid Heda strax intill är ett av de större i Östergötland. Det är visserligen vikingatid eller järnålder. Och i det rinner inte mindre än tre klara källor upp. Men nere vid Birka eller Bjärkagård som den kallas idag har man hittills inte träffat på något som styrker Gustavis teori. Däremot har en grupp hembygdsintresserade börjat undersöka själva Kungsbrogård vid Motalaström. Och i vattenlinjen en sommar med lågvatten som 89 gjordes flera fynd. Ja, vad vi håller på med är att för det första få det här området fornminnesmärkt. För det var inte fornminnesmärkt, inte något av allt det spännande som finns här. Och vi började då, för att det var svårt att få börja och gräva, då började vi med att dyka här ute i strömmen. Och vad som finns noterat på ekonomiska kartan med en siffra, det är den här vaktkuren då, som den kallas i folkmun. Det är en stenkista och den ser man väldigt tydligt nu när vattnet är så lågt. Och det sticker alltså ut stockar ur den och vi funderar på om kanske hela holmen är gjord av människor. Det vet vi ingenting. Men sen dök ni i strömmen? Precis. Och ifrån vaktkuren leder det då stora stenar ut som man trodde var ett vad innan, vilket vi kunde konstatera att det inte var. För det leder inte rakt över. Där ligger det mera stora stenar och sen kommer det alltså pålar. Rader av pålar som vi hittade som leder rakt över strömmen och som möts av sedan en stenkista på andra sidan. Att Kungsbrogård döljer ett förflutet som vida överträffar vad som idag är synligt. Ja, det blir uppenbart bara man ger sig tid att söka. Runt om gården löper en imponerande vallgrav som sägs vara från biskop Henrik Tidemans dagar, det vill säga 1400-talet. Men den kan vara äldre. Jan Bäckman är uppväxt på Kungsbro. Ja, tyvärr så vet man ju inte så mycket. Men vi har egentligen också mycket att berätta. Från gamla skrönor mer eller mindre i gammal tid till allt vad man har sett under när vi har grävt i marken här. Vad är det? Vad finns det i marken? Kalksten och tegelsten. Och det är mängder. Vi kan inte gräva någonstans när man gör en ledning eller någonting, så kommer vi alltid på gamla husgrunder. Och det är inte undersökt? Nej, det är det inte. Det sades ju när jag var barn här utav gamla gubbar att hela strömkanten, det var fullt av hus hela vägen, det var bebyggt. Och det ser vi utav grunder vi har kommit på här och grundstenarna finns kvar. Det var nästan spökhistorier för er barn då? Ja, det kan man väl säga, för att vi simmar ju gärna i strömmen också. Och då kom vi till den här vaktkuren som hade kallats och såg att det var timrat ner i vattnet, korstimrat virke som ligger, urholkade stockar. Och när man sen kom upp, gubbarna satt på middagsrasten under en kastanj här, och när man kom upp till dem så blev det ju diskussion om det där, vad det hade varit. Och då var det särskilt en gammal gubbe, Svensson, han sa det där, så där stod ju och tog tull. Och hade de mycket guld med sig, då slog de ihjäl dem. För så de skulle ha till att bygga kyrka med. Och det där har jag ju nu funderat över i senare tider. Att låg det någonting om sambandet mellan Kungsbro och kyrkan? Mm. Och sen har du funnit att du har byggnader, i varje fall källare, på din egen tomt här nu, bland dina fastigheter.
som är så gamla som den första kristna tiden här nästan? Ja, det är ju hertig Magnus källare som vi har här. Det har den kallats i alla tider. Det var också folktradition. Man sa att när hertig Magnus, Gustav Vasas son, fick sina anfall och blev besvärlig, han var sinnessjuk, då satte man in honom i den här källaren. Men denna källare är mycket äldre än 1500-tal. Ja, det är troligt. Det kom en italiensk arkeolog här strax efter kriget som var mycket intresserad av klostret, och han kom också ner här. Och han menade att han kunde direkt datera källaren till samma tid som de äldsta delarna i klostret. Samtidig med de äldsta delarna av klostret, kanske ännu äldre. Gaven som vetter mot öster har en Jakobstrappa, symbol för stegen upp till Gud, mot ljuset. Det är bara några av de äldsta 1100-talskyrkorna i Sverige som har denna utsmyckning. Och därmed kan man nog säga att Kungsbro gård döljer en mycket gammal historia. Om den är så gammal att den går tillbaka till 800-talet och Ansgar återstår att se. Linköpings stift hette för Birka stift. Och ingenstans i vårt land är Birka-namnen talrikare. Kanske ska vi söka efter Ansgars Birka på annat håll i Östergötland. Eller ligger Ansgars Birka och väntar på att bli upptäckt i någon helt annan ny del av Sverige. Ny i de här sammanhangen. Ja, vi ska återkomma till det. I nästa strövtåg ska vi få träffa en forskare. En vetenskapsman av facket som inte tror att Ansgar kom vare sig till Mälaren, Åland, Öster eller Västergötland, men till en annan handelsplats där fler bitar av källornas utsagor stämmer än någon annanstans. Och där, till skillnad från Åland och Östergötland, det arkeologiska materialet fyller kraven. Vi ska naturligtvis också återkomma till Mälarbirka och se vad nytt som där kommit idag. Vi ska titta på fynden och på de fina kammargravarna till exempel. Finns de på något annat håll i Sverige? Och har 80-talets nya omvälvande historiesyn vänt upp och ner